Hisnande historier presenterar Hattischnauze! Sie haben so der Widerstandsbewegung! Motståndsrörelse, vad i helvete säger du? Das ist das norwegische Boot! Hebbelotta! Slå ner min Albert gör du, din gråklädda fuling! Det är det fan i mig bara jag som får göra! Min kära Ebba! Åh, min kära Ebba! Han skulle precis skjuta mig! Jag såg honom genom köksfönstret. Han var på väg ner hit och jag tänkte, det här kan bara sluta på ett sätt. Så jag måste avsluta det, på mitt sätt. Jag fattar inte vad han ville. Han snackade om att vår båt var norsk. Han trodde väl att du tillhörde motståndsrörelsen också? Trodde han att jag motstånds... Men hur visste du det? Tror du jag är dum eller? Vi har ju precis varit norska motståndsmän. Igår kväll, nere i Vänersborg. Har du glömt? Det är ju därför du sitter här ute som en idiot och vaktar skatten. Skatten? Just det, ubåtspropellern. Bra, Albert. Säg det ännu högre. Skriv en lapp, vet jag, och lägg den i hans ficka. Åh, han hör ingenting. Han sussar som en stock. Annars får du svinga till honom en gång till. För det var jädrar vilken stekpanna du hittade. Du, det här brunnslocket har jag inte använt sedan vår sista storbjudning. Och det var ett tag sedan. Har vi haft storbjudning? Precis det jag menar. Vad han bjuder? Prata inte som en idiot. Känn efter hur han mår istället. För jag tänker då inte röra på honom. Har de här pojkarna puls över huvudet taget? Omvänt blodomlopp? Du, jag känner ingenting. Hitta inte. Han andas inte heller. Han är död! Åh nej! Är du säker? Gud hjälper mig, jag har dödat en människa! Men hörru, vilken sjujäkla bra stekpanna det här är! Året är 1943 och Hitlers styrkor ockuperar Sverige med ett undantag, Vänersborg. Följden är en maktbalans av delikat natur, mest i Berlins favör, då major Stolpeskott och hans bevakningsstyrkor stationeras i staden. Men här i lilla Paris möter Berlins varje påfund formidabelt motstånd genom borgmästare Sandén och sekreteraren Kristina med hemliga alter egot Tina Turbo. Kvällens äventyr, Djävulens cigarr, del 4! Hallå, hallå, Kasas import och export här. Vänta, nej, lägg inte på. Är det dykar Albert? Det är Popnit Boom som talar, du har kommit rätt. Vi kör lite inkognito när vi svarar, innan vi vet säkert vem det är. Ja, nu ja. Inkognito, det betyder ett falskt namn. Strunta i det. Berätta, hur har det gått med du vet vad? Ja, propellern. Hur? Va? Ni gjorde vad? Okej, okay, hon gjorde. Men för i helsike, Albert. Nej, nej, jag skyller inte på dig. Men okej, okay, var är ni nu? Hur långt har ni kommit? Vi har kommit så långt som att ha hakat på ubåten och vi ska börja boxera ut den i Vänersborgsviken. Så vi får vänta, ja. Han pickar ju fel håll, den jäveln. Ja, sen tillbaks genom hamnen, ner genom Karls grav och ut. Vakterna köpte de falska handlingarna, rakt av, hjälpte oss med trossarna, ingen snack. Ja, precis! Alltså, hon gör det. Lång middag du, stackars flicka. Hoppas pokerfejset håller. Kapten Siegelbocker är en duktig dansare, icke sant? Ja, förbryllande rörlig får man säga, med tanke på halvsidesförlamningen och allt. Anna Kristina har lite svårt att hänga med. Ja, en anledning kan vara musiken. Det är bara ni som har marsch som sällskapsdans. Jawohl, och bumpigt och pumpigt och ståtligt är det. Det här trodde du inte om en gammal sjöhäst. Kocken avlöser varann här i Vänersborg på sistone. Du är en underbar dansare, mein Schönersleding. Du trampar inte mig på fötterna alls. Jo, flera gånger. Måste varit på din förlamade sida. Oj, vänta! Jag hör en telefon som ringer. Jag måste sluta, förlåt. Det kan vara viktigt, ursäkta mig. Snälla någon, vilken pers. Varför kunde han inte fått helsides förlamning med en gång? Hade jag sluppit det här galenskapet. Ja, det är stadshuset. Du talar med Kristina. Tina, det är jag. Poppe, tack. Du ringer i greven stund. Jag håller på att krevera av inre konflikt och mördande danssteg. Oj, save by the bell som jänkarna säger. Ja, verkligen.
Hur går det på din front? Är Albert och Hebbelotta på gång? Fick de besök av nosande soldater förresten? Jo, det fick de. Och apropå mördande så... Men gud, Poppe, säg inte att... Nej. Ingen fara med dem. De lever. Men lite omskakade är de. Åh, skönt. Jag blev riktigt orolig när Sigelfocka nämnde sina misstankar under middagen. Vad hände? Jo, mycket riktigt så. Efter att kapten bett kommandanten i Mellerud kolla upp Alberts båt. Kommandant Fritz Josef von Schützenkoppel? Jag hade namnet på tungan, men dödvikten överskred så det fastnade. Kaptenen kallade honom Schmittkoppen. Fattar. En av hans officerer dyker i alla fall upp. Albert åker på en verbal omgång tätt följd av en saftig knogmacka. Varpå Hebbelotta svingar ett stekjärn av grövre kaliber mot officerens kalufs. Men inte mindre lycka än att han omedelbart avlider. Aj! Oj, okej. Allt är tillåtet i krig och kärlek som man säger. Jag tror det passar in. Det gör det. Stekjärnet var en bröllopsgåva. Och kroppen har de gjort av med. Albert hade ett par gamla dykarkängor, modell tyngre. Mellerud svar på cementsockor i Chicagofloden. Det funkar. Och ubåten är i rörelse. Tigerhajen boxeras i detta nu. Lysande! Tack för din fotpoppe. Jag ska tillbaks nu innan kapten efterlyser mig. Hur orkar du? Akvaviten börjar ge utslag. Min kavaljer lär somna på dansgolvet och därmed är ytterligare en självuppoffrande krigsinsats över. Tänk om man fick vara en fluga på väggen. Ha ha ha. Hon tar lång tid på sig. Bäst för henne att hon inte har flytt. Vad visst du, meine kleine Liebling, Trinspinka? Kan hon ha flytt? Jag skulle inte klandra henne. Ah! Där har vi henne. Ursäkta mig, det var bara fel nummer. Lite långt för ett samtal med fel nummer. Dumskallen trodde inte på mig först. Och krävde sen att få framföra ett klagomål till Televerkets växelflickor. Som inte finns här, sa jag. Vilket inte heller följer god jord. Aha! Kom, Liebling. Dansen fortsätter. Gud, ge mig kraft. Du sliter ut mig, kapten. Tror du på det där? Absolut. Det händer hela tiden. Major Snåsdenkromp, viva upp grammofonen igen. Vi måste ha musik, musik. När ska du lära dig att mitt namn är Stolpenskott, din saltindränkta dumkopf? Haha, wunderbar. Nicht wahr? Jo, vars. Halt, scheiße. Fräulein Kriegsinta, einen Augenblick bitte. Schnaps und Kaffee und mera Schnaps. Ai. Wo ist der Herrentoilette? Ah, det också. Korridoren, mein kapitän. Längst ner på höger sida. Dankeschön. Gå in i sans, mein Liebling. Ich bin snart tillbaka. Alltså, jag klarar inte mer. Kristina, du förtjänar en tapperhetsmedalj. Måste. Du ska klara det. Kapten Sigelfocker är viktig i das Dritte Reich. Och pris för stadigvarande vid din post uthållighet under fientlig eldgivning. Han är viktig för Berlin och för mig. Därmed också hela Vänersborg. Och en särskild utmärkelse ska du ha för en diplomatisk insats av tveklöst osjälvisk karaktär. Hör du vad jag säger, farland Kristina? Och visst är vi rörande överens om detta, herr kommandant? Det enda som rör mig just nu är att om inte kapten Sigelfocker rapporterar positivt till Berlin om Vänersborg kommer du, Sandén, och jag får betala dyrt! Hur kom jag ut härifrån? Vilken dörr var det? Jag har tappat koordinaterna. Den här dörren kanske? Vad? Den är trög! Hur kan den vara så trög nu plötsligt? Scheisse! Öppna sig! Då betyr... Öppna! Vad är all världen? Det är inbrottslarmet. Har vi ett inbrott? Vem skulle våga? Ja, naturligtvis det är norrmännen! De slår till igen! Norrmännen? Jawohl! De saboterade tigerhajen och nu ska de kidnappa kaptenen! Kom, vi måste stoppa dem! Det här var oväntat. Otroligt intressant. Tänkte dumheter. Vi är mitt i en frontalattack från motståndsmännen. Men nu ska jag ta dem på bara gärningen. Ingenting här. Och där är herrtoaletten. Vänta, nej, det är inget inbrott. En nödutgång har forcerats. Nödutgång? Vem skulle ha gjort det? Sigelfocken naturligtvis. Varför skulle han? Vi har ju en trevlig kväll här tillsammans. Han tog nog bara fel tyvärr. Runt om fötterna som han är. Nödutgången i herrarnas. Kom, major. Ja, han njuter av utsikten en stund. Och den friska luften. Nyktrat till en smula kan man hoppas. Kapten? Kapten Sigelfocker? Nödutgången står öppen. Naturligt har han inte använt nödutgången. Han gick ut i korridoren igen innan vi hann fram. Då hade vi mött honom. Men han kan ha virat iväg åt något annat håll förstås. Vi kanske ska ta och stänga dörren och få tyst på larmet. Mina herrar, det är nog så att kaptenen har virat bort sig för sista gången. Vad säger du?
Han ligger där nere. Vad? Nej! Kära någon, han måste ha fallit över relingen. Han rör sig inte! Han är skadad! Vi måste hjälpa honom! Han är bortom skadad. Nacken är bruten, ser du väl? Scheisse! Nej, nej, nej! Det är en fruktansvärd katastrof! Ja, den här gången befarar jag att du har rätt. Vi kan i alla fall stryka norrmännen från listan av sedvanliga misstänkta. Hallå, det är Karlsons export och import. Poppe, det är jag. Tina, hur går det? Har det hänt något? Har ni dansat färdigt? Du har väl inte haft ihjäl, Karl? Lustigt att du skulle ställa den frågan. Ja, hallå! Det är Albert på Hebban 2. Poppe kommer. Hur långt har det kommit? Jag tjena, Poppe. Du, ekipaget är vänt. Vi har passerat hamnen. Tyskarna höjde järnvägsbron snällt åt oss och vi glider genom vassbotten nu mot Karlsgrav. Avbryt! Jag repeterar, avbryt! Vi måste vända tillbaka omedelbart. Va? Vad säger du? Vända tillbaka? Varför? Nya order. Vi har inträffat en oväntad utveckling. Vi ska förklara den. Vänd tillbaka! Det är en order! Jädrar! Happy Lotta! Vänd helt om! Vi måste tillbaka! Vänd 180 grader styrbord! Nu direkt! Men helvete, Albert! Vad är det nu? Har du glömt dra ut strykjärnet igen? Jag krånglar inte, kärring! Gör det bara! Vem är det nu som vill någonting? Vad är klockan? Alla tror jag är någon sorts nattuggla. Hallå! Heike, det är Poppy Boom. Vi behöver din hjälp fort! Poppe, det kunde jag ju ana. Du och Tina ringer alltid sen på natten, vilket jag för övrigt skulle gärna slippa. Det är allvar nu, Heike. Självklart. Tänk om jag skulle få avgöra det för en gångs skull. Lyssna, järnvägsbro vid hamnen. Den är nere. Tyskarna håller den nedför så inga otillåta båtar kan passera. Ja, det vet jag. Men om bara några minuter måste den upp. Deras ubåt håller på att boxeras bort och måste kunna passera. Det är väl deras sak att hålla reda på. De är ju inte blinda heller. Vad har det med... Inte ut ur hamnen. Tillbaks in. De vänder på den ut i vassbotten just nu. Den ska tillbaks genom hamnen och ut i Vänerviken. Bron måste upp. Ubåten ska ju ner till Lübeck. Har de ändrat sig? Inte de. Vi. Vilka vi? Vi, Heike! Jag hinner inte förklara, men kapten Siegelfockel tog officiellt livet av sig alldeles nyss. Den lilla godbiten kommer bli anledning officiellt till att norrmännen har tagit över ubåten. Vilket vi är på väg att göra just nu. Men, vilken sekund som helst kommer tyskarna se ubåten på väg tillbaka. De undrar vad som händer, meddelar stolpenskott som ger order att inte lyfta järnvägstron. Ett helvetes liv drar igång och vi är körda, fattar du? Haha! Ett regn av pusselbitar faller direkt på plats. Jag skyndar iväg, nu med en gång! Ta med bussa, knogjärn, högaffel, vad som helst, bara du får upp bron! Fick du tag på brandchef Blom och killarna? Jo då, de är vana vid våra falska larm, sa han. Han tackade och drog ner till Bettans krog med hoppet uppe. Bra gjort. Nå, hur ska du lösa detta, Sandén? Jag? Det är ditt stadshus. Jag kan inte ha kapten Siegelfokus kropp liggande här, på mitt kontor, i ditt stadshus. Gör han sig bättre i mitt kontor, tycker du? Det är ju din landsman. Lugna er nu. Han kunde definitivt inte ligga kvar där ute. Visserligen kan jag se symbolvärdet i döda tyska officerer som rabattprydnader utanför icke-okkuperade Vänersborgs stadshus, men... Fraulein Kristina, hur kan du säga så? Nu är det inte rätt stund för makabert, smakfullt önsketänkande. Vi har ett gigantiskt problem att ta itu med. En sak är säker. Ska folk jobba här imorgon kan vi inte ha lik liggande i kontoren. Inte ens i ditt. Tror inte jag också vet det? Kroppen måste bort. Har inte din bataljon några sjukvårdare som kan ta hand om kroppen? Nej, det går inte. Det skulle sätta igång rykten genast. Har de inte professionell tystnadsplikt? Poängtera det. Hota med krigsrätt och arkebusering. Ha! Då sprids ryktet ännu fortare. Det är ändå bara en del av problemet. Det andra är att Berlin väntar sig en fullständig rapport från kapten Siegelfocker fortast möjligt om allt som hänt. Åh, det här är fruktansvärt. Kataklysmiskt! Min karriär är över! Jag kommer bli arkebuserad! Nej, de slipper. Jag gör det själv! Lugna ner dig, rekommendant. Du ska inte förgöra dig själv. Hur djupa problem vill du försätta oss i egentligen? Precis. Det här är ett hårt dygn för Berlin. Listan är redan lång. Och vi är hjälplöst indragna. Men, nej, vänta nu. Vänta. Vänta lite här nu. Om man skulle... Kristina! Pauline! Mina herrar, jag har en idé som kanske kan fungera och skulle kunna rädda oss. Rädda dig, herr kommandant. Fantastiskt! Jag behöver räddas! Men berätta, kära Kristina, hur? Vad då för idé? Vad tänker du? Jo, om du som tysk officer valde att ta livet av dig själv, hur skulle du bära dig åt? Vass? Säg, hur? Jag skulle...
Jag vet inte, svälja gift har viss elegans, men nu idag kanske skjuta mig. I stora drag, herr kommandant, vilka steg skulle du ta? Kanske skulle jag först skriva ett självmordsbrev som förklarade varför. Exakt, ett självmordsbrev. Okej, nu hör jag nödens snilleblixt ta form. Jag hör ingenting. Major, du ska komponera ett självmordsbrev. Ska jag skriva ett nu? Ni sa att jag inte skulle ta livet av mig. Inte du, han. Ett självmordsbrev från kapten Siegelfocker, där han förklarar alltihop. Scheiße. Ja, det är genialiskt. Hur smart får en fraulein vara? Det är det jag säger. Du ska fara i Berlin. Inte när de får det där brevet kan jag tala om. Ett självmordsbrev från kapten Siegelfocker, må han vila i frid, som förklarar alltihop. Vad är det exakt han förklarar? Ja, till exempel att han har börjat känna sig deprimerad på ålderns höst. Börja tappa minnet, kroppskontroll. Han börjar få svårt med namn. Ja visst, och alla krigshandlingar plågar hans samvete så djupt. Till och med har han börjat ifrågasätta Berlins planer och fyren själv. Ja, han är riktigt deprimerad. Och sen, gissa vad, norrmännen kommer och tog hans propeller. Det är inte klokt, rena pricken över iet. Eller ja, sista droppen var det, helt klart. Och sammantaget blev allt detta honom bittert övermäktigt. Och han valde att, ja han... Hoppa från taket på icke-okkuperade Vänersborgs stadshus. Det är fullständigt genialiskt! Vad nu? Ja? Ja? Vad? Är du säker? Hur kan ubåten vara på väg tillbaka? Nej! Järnvägsbron skadas nere! De ska stoppas, är det uppfattat? Öppna inte järnvägsbron! Jag kommer! Scheiße! Norrmännen är i farten igen! Jag måste dit hamnen genast! Hörde jag rätt? Ubåten är på väg tillbaka. Just som jag tänkte att detta dygn inte kunde bli värre. Åh! Händer det någonting? Nej! Bron är fortfarande nere! Helvete! De skulle ju få upp den som... Vi kan inte stanna, inte med ubåten bakom oss. Den kommer att ramma oss i röva. Här kommer sig. 20 sekunder. Jawohl, brygge bleibt gesenkt. Så afton, små pojkar i grått. Bli inte rädda, jag ska inte dö den. Jag ska bara öppna järnvägsbron. Men först ska jag bara flytta på er. Det händer ju inget. Bron står helt still. Vi kommer att krascha rakt in. Vänta! Nu händer det något i vaktbåset. Titta, det är vilt slagsmål där inne. Söda pojkar! Ja, det är lite fint. Ni kan ju alltid få gräns. Äntligen. Och där kommer Albert med ubåt. Upp med bron! Nu rör det sig. Bron börjar lyfta. Det är för sent. Vi klarar inte. Vi slår i! Helvete, upp med dig! Upp med dig! Den går så sakta! Det går inte! Vi kommer att slå i! Jag vågar inte titta! Det var bara skorstenen! Det var inte så farligt! Skorstenen! Ha! Vi klarade! Titta inte! Vi kom igenom! Min skorsten! Toppen blev tillflyktad! Det var inte värre! Vi klarade! Joho! Vi lyckades i sista stund! Nu, mina slumrande gråa pojkar, så jag bara binda era händer och fötter. Om ni ska vakna för tidigt så får för er att sänka bron igen. Ubåten är strax igenom, men man vet aldrig, ni kanske äter redan gröt på morgonen. Och varför riskera en bra plan som har kommit här långt? Vi vill ju inte. Så, jag är klar. Adjöss och huva gilta på er! Vass! Har de lyft bron ändå? Emot mina order! Idioter! Mein Gott! Vad har hänt här? Det är norrmännen! De avskyvärda norrmännen anfallit mina män! Och vår ubåt! Nej, den har passerat! Och de drar den ut mot Väneviken nu! Scheiße! Nej, Tina har inte sagt något om specifik plats. Men en bra bit ifrån land är bra. Och inte allt för djupt. Ja, han ska ju inte vara lätt att hitta. Men då undrar jag, varför inte för djupt?
Vill du inte kunna dyka ner till vraket efteråt? Vi erbjuder en egen krigsrelik serverat på silverfat. Vilka skattjägare får det? Du Popper, då vet jag precis vad jag ska hämta upp först. Gör du? Okej. Vilken otrovärd artefakt skulle det vara då? Nej du, det talar jag inte om. Du får komma och titta på den sen. Jaha, ja. Olidig nyfikenhet är min fasta lott här i livet. Men sätt fart och släpp ubåten fri nu Albert och skynda er bort från platsen. För jag har en känsla av att saker och ting kommer varva upp ordentligt här snart. Ska ske, sergeant. Jag meddelar när det är gjort. Klart slut. Klart slut. Undrar vad han ska hämta upp. Poppe, allting redo? Aj, kapten. Ubåten är snart på drift. På säkert vatten. Bra avstånd från land. Jajamän. Ensam, tom, trasig och övergiven. Redo för ett välförtjänt öde nere i mörkret på botten av Sveriges största sjö. Och hur ska vi ordna det förresten? Vad menar du? Ordna vad? Hur sänker vi tigerhajen då? Drar vi ju loss bottenpluggen? Var han nu sitter? Ubåt med bottenplugg känns lite paradoxalt. Men Poppe, är du dum eller? För en annan råkar inte sänkning av ubåtar tillhöra vardagsrutinerna. Inte dig heller vad jag vet. Du är allt lite dum nu. Nej, det är jag inte. Jo, det är du. Nej, säger jag. Okej, jag erkänner. Jag är lite dum. Det går över. Det har varit ett tufft dygn för alla. Förvisso, men det är ingen ursäkt. Nej, det har du fasen rätt i. Där, titta. Tigerhajen, klockan 11. Jag ser den. Ser ut som en stor val av stål. En slumrande Moby Dick, stilla. Omedveten på det glittriga havet. Så ödesmättat det kan bli, hörru. Som en gryningsfjärt i en tom buskur. Krigsmarins nya osynliga mordvapen. Skiner som ny under månens kalla sken. Så, 200-pundaren är apterad och klar för släpp. Som kejsarens nya kläder. Som djävulens nya cigarr. Som vi utan skruppet tänder åt honom. Änden har vi redan bitit av. Om fyren bara visste. Det blir ett brev på posten. Och allt på grund av en hopplöst deprimerad kapten Sigelfocken. Ja, det lär svida gott. 600 fot just nu. Ja, okej. Okay. Då har vi rundat. Nu kör vi. Vi tar den i första svepet. Vi går upp igen runt 200 fot och lite skjutövning på vägen in. Väntar mig inget mindre. Är du med då? Klart jag är med. Kör du. Vi ligger i linje. Jag går in. Du kan köra ropet nu om du vill. Rop? Vilket rop? Stridsropet. Den som rodeo cowboys och attackflygare har gemensamt. Jaha, den. Jaha, den. Vad är det med dig idag? Det har varit ett tufft dygn som sagt. Det är väl ingen jäkla ursäkt när du ska köra stridsropet. Nej, fasen heller. Nu kör jag. Varsågod! Jeha! Louise McKee, Lennart Nymar, Kalle Sklutson, Martin Jansson, Maria Zeffer, Håkan Johansson, Stig Larsson, Jerry Hirschelbord och Mille Melin. Tina Turbo är skriven och producerad av Jerry Hirschelbord för hisnandehistorier.se.